Kär på er, ni har efterfrågat fler hovet-gitarrlektioner, så jag tänkte bombardera er, höll jag på att säga, men opassande ord så här i krigstider. Men jag tänkte spamma er, massa hovet nu framöver, så håll i er. Först ut är öppningsspåret från deras senaste album som heter Tjuvheder. Väldigt enkel, en liten gitarrgrej, men ganska originell. Det är lite så här kromatiskt spelat, vilket betyder att man flyttar en ton, ett halvt tonsteg. Ni behöver inte fatta vad det innebär, men det är ganska snyggt i alla fall. Det går så här. Jag växte upp i Tjolv, en båtsman och grönkvitt. Därför som jag drömde om en tjej som heter Malin. Jag har varit ätstört, annars som en galning. Därför som jag vet att jag vill vilka var med maten. Vi kommer använda oss av tre strängar här bara. G, B och E-sträng. De tre tunnaste. Och vi börjar på 13:e bandet på G-strängen med ringfingret. Och sen 12:e bandet med långfingret på B-strängen och 11:e bandet med pekfingret på E-strängen. Så spelar vi G, B, E, B, G och sen G igen. Eller ja, nej. G, B, E, B, G. Sen börjar den om. Sen spelar vi 11:e bandet på G-strängen och samma toner på B och E-sträng. Då kan du antingen ta pekfingret på G-strängen och sen ringfinger på B-sträng och långfinger på E-sträng som ett klassiskt D-ackord. Eller så kan du lägga pekfingret över alla strängar på 11:e bandet och sätta dit långfingret på 12:e bandet på B-strängarna. Samma sak där då. Sen flyttas tonen på G-strängen ett halvt tonsteg, alltså till 10:e bandet. Och de andra tonerna är kvar. Så, då har vi. Sen går vi till 9:e bandet på alla strängarna, alltså de tre. En gång och sen byter vi tonen på E-strängen. Så vi har 9:e på G och B-sträng igen. Sen 7:e bandet på E-strängen. Och det är allt. Lyssnar man noga så låter det som att han slidar in när han börjar på första ackordet. Alltså han glider in till 13:e bandet på G-strängen. Sen har man en liten slide på andra ackordet också. Då från ett halvt tonsteg bakom. Så slida från 10:e bandet till 11:e. Spana in mina andra videor som jag har på kanalen med hovet. Jag har gjort mitten av september, Barn av vår tid och Långt bort härifrån. Och det blir många fler framöver här som jag sa i introt. Så häng kvar. Ta hand om det.